sista veckan i juli. Det är då det smäller. Själv hade jag gett mig fan på att det här skulle bli den bästa jävla sommaren i hela mitt liv. Vi tänkte glida ner till Gotland under Stockholmsveckan. Ja, men då tänker jag följa med. Nej, det gör det inte. Alltså, Mickan, den här gången kommer du inte få som du vill. Kan vi inte bara kröka och ha roligt? Jävla fastlänning! Hur länge blir ni kvar här på Gotland då? Jag vet inte. Så länge pengarna räcker, tror jag. Jävla nitta! Ah! Oh shit! Det är så jävla svårt att höra vad jag säger. Ett paket kondomer! Men vad är det nu då? Fucking galningar, det är ditt fel! Vad är det du står och säger, va? Jag sa det! Jävla, jävla idiot! Ni ska jävla på fan, alltså! Det är inte så enkelt. När man är ung så tänker man på ett sätt, när man blir äldre tänker man på ett annat.